Jag ska ange funktionens värdemängd tillåtna värden i Julien. Och jag ser att de här två är fyllda, så 3 är tillåtet. Och längst ner är minus 1, så värdemängd. Skriver jag då som lägsta minus 1 y till 3. Ett annat sätt att skriva det här, det är att skriva vf kolon för värdemängd för funktionen f. Och så skriver man sådär. Jag tycker det är enklare att skriva bara värdemängd. Men båda sätten är möjliga.